Fick 19 var det en stor bibba och det, oh, herregud, men jag brukar alltid bara köra på i långsamt tempo och så ökar den successivt och så kommer du. Hade jag vetat hur snabbt det egentligen var och hur svårt det egentligen skulle vara så kanske jag inte hade gett mig på stycket. Jag kommer ihåg att jag skrev en väldigt svår pianostämma också till mig själv och en jättesvår marimba stämma till Thomas. Och det blev det stycket som heter Marimba Flesheaters som sen kom att bli duons namn faktiskt. Och jag kommer ihåg att vi övade jättemycket på de här styckena. Och då, i början så trodde vi nästan att det var omänskligt att det inte gick att spela. Men vi lyckades faktiskt få ihop det till slut. På Marimba Flesheaters, det första stycket, så var vi ju på konsert, så träffade jag då. Mm. Ja, just det. Jag jobbade mycket där då i symfonikastron i Helsingborg. Så vi fick vara och repa på scenen. Då kom jag vara så nervös, för jag hade hört att Lalle var perfektionist, absolut gehör och liksom spelade inte en ting fel liksom. Fan, jag tänkte, spelar jag ett fel här, men så hör han ju det, så tycker han säkert att det är skitdåligt liksom. Men efter första repen så är vi ju väldigt tillfreds båda två och det kommer bli skitbra det här. Och sen har det varit avslappnat. Spelat här Marimba Flesheaters och de andra styckena kom, så Marimba Flesheaters var ju inte alls svårt att erfara från det som kom sen, va? Det var ju helt det var nästan ospelbart mycket av det. Det här stycket Electric Lobster Marimba Sandwich, den är egentligen väldigt kort, alltså när man hör den så är det bara lite över en minut, eller jag tror 1:30 eller 1:40. Men det är alltså över 30 sidor musik som jag har skrivit. Här kommer ett marimba-parti som också är jättesvårt att spela. Tanken är att det här är skrivet för piano och vibrafon och en CD-skiva, alltså en datainspelad skiva. Så att det är inte spelat på riktiga instrument, allt det här. Det är inte komponerat för riktiga instrument. Långsamt. Jag liksom öva in de här sakerna väldigt, väldigt långsamt. Ja, ibland när vi repeterar har vi problem med att räkna in stycket. Va? För det var femtioler ovanpå septioler på trioler och allt möjligt. Va? Så vi bara vek och stublar på rena vi repade för liksom det här, hur fan det här går inte att spela. Och sen började vi spela Lalle in det på man klickar tror jag, så i olika tempo också. Så lärde man istället för att räkna och beräkna exakt så lärde vi oss att känna musiken mer. Just de här perioderna så här, hur det skulle vara. Och det var ju nästan det sista stycket vi spelade tror jag. Och då hade vi ju lärt känna varandra som bra musikaliskt. Så det funkar liksom en del trots allt. Thank you.
Thank you.